Lektion 12, så fortsätter vi med någonting som jag tror att många i klassen också lider av eller har en familjemedlem som lider av, alltså allergier och astma. Jag kommer också kort att börja lite berätta om lungsjukdomar, speciellt om KOL, kroniskt obstruktiv lungsjukdom som drabbar rökare. Men nu är det ju allergi och astma jag tänker berätta om, lite mekanismerna bakom allergi och astma och hur man kan medicinera också dessa två ytterst vanliga sjukdomar. Nå, allergi i ett nötskal är ju det, att kroppen är i ett överkänsligt, i en överkänslig mode, alltså reagerar på ofarliga partiklar överdrivet starkt. Till exempel pollen från björk, från gråbo, jag menar överdrivet starkt. Pollen är ju inte farligt, men en allergisk människas kropp reagerar som det skulle vara något farligt. Och om man är allergisk så kallas pollen för allergen, alltså allergiframkallande partikel. Allergin är lite sådär, jag kan inte säga att alla allergi fungerar så här och så här, utan det finns olika typer av allergier. Och allergierna indelas i omedelbar allergi, till exempel du äter någonting som du är allergisk för och får direkt en reaktion. Men så finns det också fördröjd allergi, och det betyder att en längre exponering av till exempel ett tvättmedel man är allergisk för eller ett billigt smycke som innehåller nickel kan leda till en allergi en dag, 2 dagar efter exponeringen. Och allergi är ärftligt, mycket ärftligt. Jag börjar med den här omedelbara allergien som är vanlig, ytterst vanlig. Och det här pollenallergi, olika födoämnesallergier, alltså olika proteiner i födan, mjölkprotein till exempel. Blanda inte mjölkproteinallergi med laktosintolerans. Laktosintolerans är inte en allergi, för den involverar absolut inget immunförsvar. Så, den omedelbara allergin fungerar så här. Vi har ju vita blodkroppar i vårt blod, i lymfkärlen och i lymfknutarna. Okej. Vita blodkropparnas uppgift är att bekämpa faror, främmande partiklar i vår kropp. Och har man allergi så tar B-lymfocyterna, alltså B-cellerna, producerar IgE, allergiantikroppar. Och de här IgE-antikropparna passar för just den allergenen. De här antikropparna kommer att fastna på allergiceller som heter, de är också vita blodkroppar, de heter mastceller. Och de fastnar på ytan av mastceller. Och mastceller finns i slemhinnorna i massor och i huden. Nu har vi fått till exempel björkpollen för första gången in i våra slemhinnor. Och nu har det producerats antikroppar, alltså små y-formade proteiner som passar in på exakt ett visst pollen. Eller många pollen, förstås många olika antikroppar då. Men varje antikropp fungerar på en allergen. Första gången man utsätts så sätts kroppen i, ska vi säga, försvarsfärdig mode. Alltså, det har bildats antikroppar, IgE och mastceller med antikroppar på sin yta. Andra gången, det heter att man sensibiliseras. Här har ni en mastcell med antikroppar på sin yta och mastcellen utsöndrar allergiämnet histamin som leder till en inflammation. Andra gången man stöter på allergen så reagerar kroppen snabbt och häftigt. Då får man en allergisk reaktion, till exempel inflammation. Om luftvägarna sväller upp så får man inte luft. Det kan leda till en akut klåda i ögon. Näsan sväller fast, man får rinnande snuva, hösnuva kallas det. Så andra gången alltså så reagerar man. Så första gången man blir stucken av en geting så vet man inte om man är allergisk mot getinggifte eller inte. För kroppen bara bygger upp ett försvar mot getinggift. Andra gången man blir stucken av en geting, då får man de här reaktiva, ska vi säga, reaktionerna. Och om man lider av något sånt som kallas anafylaxi, alltså man är så häftigt allergisk till exempel mot nötter eller mot fisk, att när man får en allergisk reaktion så är den så stark att luftvägarna sväller omedelbart fast. Kroppen får inte tillräckligt med blod, syre, näring. Det är en ytterst stark reaktion. Och det är de personerna som lider av anafylaxi måste bära en adrenalinspruta som man stoppar i benet så snabbt som möjligt eller någon annan stoppar den i benet. Och pumpar in adrenalin som gör helt enkelt att inflammationen underlättas.
Så omedelbar allergi. Det här är alltså man möter allergenen på nytt. Kroppen har sensibiliserats och när den är sensibiliserad så fastnar till exempel allergenen på IgE-antikropparna. Mastcellen börjar pumpa ut stora mängder histamin och man får allergisymptom. Ja, har ni hört om antihistaminmediciner? Jo, antihistaminer används alltså för att medicinera mot omedelbar allergi. Och antihistaminerna är på det sättet att de påverkar inte direkt utsöndringen av det här histamin kanske direkt, men de påverkar de här histaminreceptorerna här. Så antihistamin fastnar på histaminreceptorer som gör att histaminet inte kan fastna vid receptorerna, då får man inte en lika stark allergisk reaktion. Så antihistaminer fungerar på det sättet. Nå, men fördröjd allergi, de har också att göra med vita blodkroppar, T-hjälparceller som finns i huden till exempel, så köper man ett billigt smycke som avger nickel under en längre tid och då börjar huden sakta att reagera mot det här och man får oftast utslag. Till exempel de här röda utslagen efter en vaccination har också att göra med fördröjd allergi och det kan komma till och med 10-11 dagar efter vaccinationen och växa ända till 15 dagar efter vaccinationen. Ofarligt, men ser hojsigt ut. Allergier, som jag sa, det bästa sättet att motverka är att ha husdjur, för barn med husdjur har inte lika mycket allergier. En annan sak, ha inte för rent hemma. Man ska inte ha för rent hemma, för har man för rent och överhygieniskt så får kroppen aldrig utmana sig och vänja sig vid allergener. Så man ska ha lite smutsigt kanske hemma så att man vänjer sig vid de här allergenerna hela tiden. Som jag sa, antihistaminmedicineringen sen då helt enkelt näst. Det som nu för tiden görs mycket, förr var det så svindyrt, men nu för tiden har man börjat ge hypersensibilisering och om man har en barnförsäkring så kan man ju få barnets hypersensibilisering gratis via försäkringsbolaget. Och hypersensibilisering betyder det är en sorts immunoterapi, alltså till exempel så droppar man i munnen några droppar mycket utspädd björkpollenlösning om man är allergisk för björkpollen med jämna mellanrum. Förr gav man det som injektioner, vissa ger man ännu också som injektioner, beroende på allergen och då kommer kroppen att producera hela tiden små mängder, så vänja sig vid små mängder av det här allergenet och sedan så blir det inte en lika häftig reaktion när man får det här allergenet i sig sedan på riktigt. Så hypersensibilisering, alltså immunoterapi, är ytterst bra. Och det ges vid svåra fall av allergi alltså, under 3-5 år. Astma. Det har ni hört om, ni vet ju att det är andnöd, oftast vid utandningen och också ibland vid inandningen och det har att göra med att små luftrören efter luftstrupen, bronkiolerna blir ju igentäppta, alltså svullnar till och får så kallat slem i inre kanterna och luftutrymme inne i bronkiolerna är ytterst små luftrören, bronkerna. Här är ett friskt normalt luftrör och ni ser ju att den där vägen där luften kan röra sig är ju bara en tiondel av det friska normala luftröret. Nå, slemhinnorna i luftrören blir tjockare och det utsöndras segt slem. Och då börjar luftrörens muskulatur, ser ni, att kontrahera och luftröret blir mindre i diameter. Och det leder till andnöd, hosta, pipande utandning. Och det blir värre vid luftvägsinfektioner, när du får en vanlig virusinfektion vid jul till exempel, gatudamm på våren när man sopar gatorna, tobaksrök och allergener. Och våren är ju nog absolut den tyngsta tiden för astmatiker, för då är det både gatudamm och allergener i luften med stora mängder. Och hög grad av ärftlighet också för astma. Astma medicineras genom, ni har ju sett de här pipan som man sätter i munnen och drar in. Det är en dubbelmedicinering, man har två olika pipor, alltså man har en antiinflammatorisk som ska dämpa den här inflammationen och göra att luftrören utvidgas. Och en sån här antiinflammatorisk, alltså att inflammationen ska lägga sig och sen en luftrörsutvidgande medicin, Ventolin, ges ofta åt barn som utvidgar luftrören. KOL är kroniskt obstruktiv lungsjukdom, KOL. Luftrören blir trängre på grund av en långvarig inflammation och till sist så börjar de här lungblåsorna och förstöras. Lungblåsorna heter ju alveoler och vi har miljoner av lungblåsor i varje lunga. Vi har ju en höger lunga och en vänster lunga. Höger lunga har tre lober och vänster lunga har två lober.
Den friska lungblåsan ser ut på det här sättet och en lungblåsa med emfysem, alltså sämre syreupptagningsförmåga, ser ut på det här sättet och där är ju förstörda alveoler. Och ni ser ju hur kroniska bronkitisen har lett till detta. Och det utvecklas under en lång tid och i början är symptomen ytterst lindriga. De är hosta, slem, man kallar det tobakshosta. Så om ni undrar vad tobakshosta är, så det är nog början ren på lungsjukdom. Det har att göra med att flimmerhåren är förlamade i luftstrupen och gör att slemmet inte kommer upp med orenheter utan det blir att skrinna upp och ner i luftstrupen. Det kan inte botas, men symptomen kan bromsas med sundare levnadsvanor och i slutskedet när kolen är långt gången så måste man ha syremustascher, alltså en syrgastub med sig hela tiden som tillför extra syre för lungorna ska kunna syresätta blodet lite effektivare. Kan inte botas, kom ihåg det, och det är annöd, hård annöd och leder ofta till döden. På det här sättet så har vi gått igenom allergier. Ni ska veta att det är de vita blodkropparna som reagerar överdrivet häftigt. Ni ska kunna B-celler med IgE-antikroppar. Ni ska kunna de här mastcellerna som producerar histamin som har antikropparna, IgE-antikropparna på sin yta. Första gången så gör sig kroppen färdig och andra gången så får man allergiska symptom. Är man överdrivet reaktiv mot olika allergener så lider man av anafylaxi och då måste man bära en adrenalinspruta med sig för att rädda livet. Fördröjd allergi kommer med en viss 10-12-24 timmars fördröjning och det har också att göra med vita blodkroppar och det är hudkontakt i fokus. Allergier kan botas med att inte ha förebyggas med att inte ha för överhygieniskt hemma. Och sedan när man har fått det här allergi så kan man ta antihistaminer som gör att de här histaminreceptorerna blockeras som inte ger alltså lika hårda symptom då när man får allergener i sig på riktigt. Sedan finns det hypersensibilisering att man ger små mängder hela tiden av det här allergenet och pricktest är ju en gammal metod som användes mycket förr genom att man prickar litet hål och droppar allergenet och så hur stor reaktion det blev när det blev hudkontakt när man prickar ett litet hål och söndrar huden. Nu för tiden tar man ofta antikroppstester och ser vilka IgE-antikroppar man har i sitt blod och det visar ju vilka allergener som kroppen har reagerat och producerat IgE-antikroppar mot. Hittar man inte antikroppar i IgE-antikroppar så är inte personen allergisk, punkt slut. Och då reagerar man inte på de här allergenerna. Och astma var en kronisk inflammationssjukdom i luftvägarna som medicineras genom två olika metoder, både en antiinflammatorisk inandningsmedicin och också en luftrörsvidgande sådan. KOL är en självförvållad kroniskt obstruktiv lungsjukdom som rökning ofta är skyldiga till. Och det leder i långa loppet till lungemfysem, alltså till förstörda lungblåsor och syre sätts inte blodet mer lika effektivt. Och det leder till döden nog, en helt för tidig död. Så rökning dödar. Så det här var alltså lungsjukdomar och allergier och astma. Ni ska veta mekanismerna bakom allergier, speciellt bakom direkt och omedelbar allergi. IgE-antikroppar, mastceller och histamin, ordet sensibilisering, anafylaxi och hur adrenalin kan dämpa inflammationen och att man får luft igen. Det här ska ni kunna. Tack!